Buktrauma kan kännas skräckfyllt och det är så ibland även för vana traumakirurger. Känslan blir större när man är vid mindre sjukhus eller miljöer där resurserna är knappa. I Sverige är det ju ett traumateam som oftast tar hand om patienterna vid trauma och där kan du komma att ingå. Ta hand om patienten enligt de principerna du lärt dig på denna traumakurs och när det gäller buktrauma så ska du tillkalla en kirurg för att operativt åtgärda skador i buken. Detta är ingenting man lär sig på en kort kurs utan omhändertagandet måste övas och praktiseras på för att man ska bli duktig och känna trygghet i sitt arbete. Så sammanfattningsvis om buktrauma. Skottskador. Räkna skotthålen. Ta reda på vilken vapentyp som används för att kunna förstå skadornas utbredning i bukhålan. Har du en instabil patient ska patienten opereras. Har du en stabil patient har du oftast tid att göra en CT. Detta kan vara en lättnad för dig för du kan göra en mer planerad laparotomi efter skadorna som du ser på CT. Knivskador. Här måste du notera ingångskanalerna tänka på vilket organ som kan ha skadats. Har du en instabil patient är det laparotomi som gäller igen. Om du gör en CT som visar fri gas så är det också laparotomi som gäller. Har du en stabil patient och en normal CT så kan man lägga patienten för observation. Möjligen kan man göra en laparoskopisk diagnostisk operation. När det gäller trubbigt trauma så är det återigen den kliniska bilden som avgör. Vi startar alltid vätskeresuscitering och ser resultatet av denna. Är patienten instabil så är det operation som gäller. Är patienten stabil så kan man göra en CT och förhoppningsvis kan vi genomföra konservativ behandling utan operation. Glöm inte att tänka på de okulta skador som uppkommer vid trubbigt våld. Lacerationer i tarmar, partiell ischemi och skador till exempel på pankreas. Lär dig och kom ihåg om skademekanismer och du måste kunna din anatomi. Handlägg patienten enligt abcde principerna. Ställ dig frågan Är patienten stabil eller instabil? För detta styr din handläggning helt och hållet. Glöm inte heller att förloppet kan vara dynamiskt med sena blödningar, så övervakning är viktigt. Om man går till operation så ska damage control surgery utföras eller om om patienten är stabil nu och även framöver kan man utföra definitiv repair vid första operationen. Många gånger tar man det säkra före det osäkra och explorerar patienten för att inte missa skador om den tanken har växt. Arbeta efter struktur och tänk på tidsaspekten vid traumahantering. Lycka till!